peut-être que t'en as. Jag har bara hållit ner knappen nu. Och där ska vi ha honom. Mm. Mm. Mot emot. Det gör det. Slår upp småfäst, sill. Vilket mye sill här. Småsill. Ja. Där är han också. Her er det, der kommer opp nå. Her kommer under båten, må jaga alt noe dårlig å fisk.